Har du aldrig sett en naturvårdsbränning förut så kan det se dramatiskt ut. Flera personer som med flit sätter skog i brand. Eld och ibland väldigt mycket rök. Och att arbetet utförs ofta när risken för skogsbränder är hög. Men det som ser dramatiskt ut är i själva verket välplanerat och noggrant kontrollerat från början till slut. Syftet är att ge arter som på olika vis är beroende av att skog brinner med jämna mellanrum möjlighet att överleva. Vissa behöver elden, värmen och röken. Andra den variation av miljö som kommer efteråt. Effekten av en naturvårdsbränning räcker upp mot 100 år. De som utför arbetet inom Life to Taiga och på länsstyrelserna är välutbildade naturvårdsbrännare. Och alla vet vad de gör och hur de ska göra det utan att riskera säkerheten. För säkerheten kring arbetet är otroligt viktigt. Och det arbetet börjar långt innan lågorna tänds. Området till exempel väljs med omsorg. Det är skog som är skyddat enligt Natura 2000. Och räddningstjänsten är alltid informerad. Det ska finnas eller gå att skapa tydliga gränser som skärmar av marken som ska brinna från omgivningen som inte ska brinna. Det måste finnas ett vattendrag i närheten. Därifrån dras brandslang till och runt hela bränningsområdet. Flera personer vattnar den omgivande marken och spanar efter gnistor som kan smita utanför bränningsområdet. Flyger en gnista iväg släcker vi den snabbt. Ofta bara genom att stampa på den. Och det finns personal kvar i området flera dagar efter bränningen. De är beredda att släcka om det skulle börja brinna igen. Elden tänds i långa sektioner inom det avgränsade området. Sektionen får brinna ut innan nästa sektion tänds. Beroende på terrängen och vinden till exempel kan sektionerna vara smalare eller bredare. Hela tiden kontrollerar vi hur elden beter sig och om väderförhållandena ändras eller inte. Skulle vi upptäcka under arbetets gång att någonting förändras så avbryter vi och släcker elden. Efter att lågorna slocknat är marken svart och det kanske ser ut som om hela skogen har dött. Men det är egentligen bara översta marklagret, ris, buskar och granar som brunnit. Tallarna som har tjock bark och vars grenar och barr inte nåtts av den låga elden, de står kvar. De har dessutom blivit lite tåligare på köpet. Många undrar vad som händer med alla skogens djur under en naturvårdsbränning. Ja, de allra flesta är inte ens där eftersom de som utför bränningsarbetet har skrämt iväg dem. En del kräldjur och fågelungar kanske inte klarar sig. Men den förlusten uppvägs av all den naturvårdsnytta som branden ger. Men varför får vi starta en kontrollerad brand när allmänheten inte ens får grilla på grund av brandrisk? Ja, hela anledningen till att vi jobbar med naturvårdsbränningar är som sagt att det finns många arter som behöver elden eller den miljö som skapas efter branden. Men den där vilda skogsbranden som kan brinna okontrollerat vill vi inte ha. Och det är därför vi jobbar med kontrollerade bränningar. Och för att det ska kunna brinna måste marken vara skogsbrandstorr. Annars brinner det inte. Det finns flera väderfaktorer vi också tar hänsyn till, som vindar, temperatur och luftfuktighet. Och vi genomför bara en naturvårdsbränning när alla faktorer stämmer. Är det för varmt, för blåsigt eller för torrt, då får arbetet vänta. För vi vet vad vi gör och vi vet hur vi gör det säkert.